Vi Sverigedemokrater i Västra Götalandsregionen anser att om du är svensk medborgare och behöver språktolk så ska du också kunna betala 500 kronor för detta. Att bli svensk medborgare är inget krav. Det är någonting som man gör frivilligt. Och då har man då valt att göra detta frivilligt och inte kan språket, är det inte orimligt i jämlikhetens namn att faktiskt också då betala för den kostnaden.